Jag har sett ut sådär, sådär och sådär. Och med 8 år av hårt arbete i gymmet så har jag lärt mig mycket och jag känner mig självsäker och kvalificerad att hjälpa er som inte har hunnit komma så långt än att uppnå resultaten snabbare och effektivare. Och idag ska jag dela med mig av 3 saker som jag själv önskar att jag hade lärt mig tidigare. Häng med i denna videon. Första tipset kommer nog svida lite grann för många av er och jag vet om att det är någonting som jag själv hade väldigt svårt att acceptera. Men kom ihåg att utveckling sker inte i bekvämlighet, utan för att utvecklas så måste man ibland svälja sin stolthet för att ta nya vägar och utvecklas. Detta tipset är någonting som kan göra extremt stor skillnad i din utveckling. Om du får möjlighet att träna med någon som är mer erfaren än dig själv, kör deras upplägg. Skit i vad du än har på schemat, strunta i det. Ta tillfället i akt och träna med den mer erfarna personen. Alla som har tränat en viss tid känner sig väldigt självsäkra i att de själva vet bäst hur man tränar optimalt. Och detta konceptet sträcker sig över hela fitnessindustrin, att alla tror sig själva vara experten. Du har säkert lärt dig jättemycket bra information, men den informationen kan inte se dig, utan du kan bara se den informationen. Om du tränar med någon som är mer erfaren så kan det hända att den personen har möjlighet att se saker som du kan förbättra som du själv inte ens visste fanns. Så du visste kanske inte ens om att du har en konstig formtweak i din knäböj, medan en erfaren person kan plocka ut de där sakerna. Och du hade aldrig kunnat hitta den informationen på nätet, för att nätet ser inte dig. Därför kan inte nätet ge dig rätt information. Så om du får möjlighet att träna med någon mer erfaren, ta tillfället i akt och kör den personens upplägg och lyssna på vad den personen har att säga. Även om det skulle vara så att ditt upplägg är smartare och bättre för dig, så är det så att du missar bara ett enda pass. Medan om du tränar med den här personen och du lär dig någonting nytt, kan det hända att du lär dig nya saker som kommer hjälpa alla dina pass i framtiden. Och sanningen är att förmodligen så får du ditt bästa pass i hela ditt liv för att du får möjlighet att träna med den personen. Men det är någonting som du inte vill göra för att du redan tror att du vet bäst själv. Därför vill jag att du lyssnar på Professor Benjo som delar med sig av sin erfarenhet här och säger att om du får möjlighet att träna med någon erfaren, kör på deras upplägg och lyssna på vad de har att säga. Var snäll, var ödmjuk, håll käften och lyssna på vad den erfarna personen har att säga. Varje gång jag tränar med någon som inte har tränat lika länge som mig, så är det ändå majoriteten av de tipsen som kommer upp under passet kommer från den mindre erfarna personen till mig. Jag lyssnar ödmjukt och lyssnar och jag tar upp information och så vidare. Och detta gör jag samtidigt som jag tycker synd om nybörjaren som egentligen bara fokuserar på att visa hur smart han är, istället för att ta upp den riktiga informationen från någon med mer erfarenhet. Värdet du kan få ut av att hitta en ny övning med hjälp av den här personen och att lära dig små formtweakar är så mycket större än om du lyckas slå rätt siffra i din loggbok. Nu går vi över till punkt nummer 2 och detta är egentligen en extremt stor och viktig punkt. Och det är det som skiljer många från att nå en hög nivå och att inte nå en hög nivå. Varför det? Jo, för att om jag tittar på mina vänner som har tränat lika länge som mig, så är majoriteten av dem skadade. Har något problem här, någon axel där, någonting där. Nästan alla har det. Och därför så kan de inte hämta ut det optimala passet för att de är skadade och ont någonstans. Om jag kollar på mig så har jag tur, jag har inga skador alls. Men är det egentligen tur? När jag valde att lägga egot åt sidan tidigt, för att jag insåg att det är viktigare att kunna fortsätta träna i längden än att lyckas slå siffran i loggboken just idag. Så, punkt nummer 2. Träna smart för dina leder. De allra flesta när de tränar ett tag börjar få leder som är lite knakiga, de gör ont och så vidare. Så det jag ska gå igenom nu är hur du kan ta en smart approach till att träna så att dina leder inte går sönder, så att du håller i längden. Nu ska jag gå igenom de 3 största sakerna som har hjälpt mig personligen absolut mest med att behålla mina leder fräscha. Och sanningen är att mina leder mår mycket bättre nu än vad de gjorde när jag hade tränat 3 år. Och nu har jag tränat 8 år. Så jag har uppenbarligen hittat någonting. Först och främst, välj bort alla övningar som gör ont i dina leder. Om du får ont i axeln av bänkpressen, dumpa bänkpressen. Om du får ont i dina armbågar av skullcrushers, dumpa skullcrushers. Släpp egot och var stolt över att du är en individ som är kapabel att släppa egot för att faktiskt hämta de riktiga gainsen i längden och inte bara känner att du måste hämta just den där övningen, just den där dagen, även fast du vet om att dina leder kommer göra ont efteråt. Punkt nummer 2. Så här är det. Du kör dit du tittar.
Så tittar du ditåt och kör du dit. Tittar du på en fågel vid sidan av vägen så kommer du upptäcka att du börjar glida av. Så tricket nu är att när du lyfter, fokusera inte på dina leder utan fokusera på muskeln du tränar. Om jag går in och kör skull crushers och jag tänker på muskeln, jag får en mind-muscle connection med muskeln och jag lägger allt tryck in i muskeln, så kommer jag inte ens märka av mina leder. Medan som jag går in och gör en nojig, nu kommer mina armbågar kännas och sanningen är, då kommer jag känna spänningar i mina armbågar. Någonstans när du lyfter så väljer du vart du ska placera spänningen. Och om du fokuserar på din armbåge så kommer du placera spänningen i armbågen. Medan om du fokuserar på din muskel så kommer du lägga spänningen i muskeln. Så fokusera på den muskeln som du ska träna. Och tänk inte, nu ska jag inte känna min axelled. Tänk inte på en rosa elefant. Alla tänker på en rosa elefant. Tänk inte på dina leder när du lyfter. Tänk på musklerna. Fokuset hamnar där du väljer att lägga det. Så lägg fokuset på muskeln och inte på leden. Tredje tipset nu. Och ni kommer märka trenden i denna videon. Att det är många tips som gör väldigt ont att ta emot. Det gör ont att utvecklas. Och det gör ont att ändra på mönster som man har. Men tredje tipset. Det är gör vikten tung. Om du kan ta en lättare vikt. Och fortfarande träna lika hårt med den lättare vikten. Och ta muskeln till failure. Med en lättare vikt istället för den tunga vikten. Så vad händer då egentligen? Jo, du lägger av mycket av motståndet och belastningen från lederna och lägger det på musklerna. Det är därför det blir tyngre, för att du avlastar inte vikten i lederna utan du placerar den på musklerna. Och detta kommer leda till att vikten blir tyngre, för att du kan inte avlasta lika mycket. Men om du är ute efter att bygga muskler så är det som är vägen. Många säger ofta att bodybuilders är inte starka, de har bara stora muskler. Ja, det är det som är hela meningen. Vi lägger inte vikten i lederna där vi kan lasta av den. Utan vi lägger vikten i musklerna för att vi vill ha motståndet. Vi är ute efter motståndet. Vi vill ha vikten att jobba med. Vi vill inte bara lägga över den på lederna. Det tredje och sista tipset är förmodligen ett av de absolut viktigaste budskapen. Och här ser jag så många i gymmet som har tränat 3, 4, 5 år som inte kommer någonstans. Och varje gång jag träffar dem så säger jag, hur är läget? De bara, ja, man kämpar ju på, det är det gamla vanliga, du vet. Och det är mycket och jag är trött där hemma och jag behöver en kopp kaffe. Okej, först och främst det är en dålig attityd. Men det jag menar här är att personen går in utan ambition och utan hunger. Bli aldrig bekväm. Och det finns två stycken aspekter till detta. Det finns den fysiska aspekten och det finns den mentala aspekten. Vi ska ta den lättare först, den fysiska aspekten. När du tränar så måste du utmana kroppen. Det är det som kallas för progressive overload. Det innebär att du gör saker som är utanför din comfort zone. Du lägger in en ansträngning, du lyfter inte samma vikt vecka in, vecka ut. Utan du försöker hela tiden att öka vikten. Eller göra så att vikten känns tyngre. Eller på något sätt bara göra så att din ansträngning är så hög att du fortsätter att utvecklas. Om du går in till gymmet en dag och du är trött för att du har jobbat, så är det okej. Men sluta vara trött sen. Om du ska träna, sluta vara trött. Jag känner mig seg idag. Ja, det är okej att vara seg. Tills du ska träna, nu ska fucking träna, ska du fucking träna. Gå in och lyft de där fucking vikterna. Om någon kommer till mig och ska träna ett pass med mig och det första någon säger, jag känner mig seg idag, då säger jag, sluta vara seg då. För du får inte träna med mig ifall du kommer och är seg och ska smitta ner mig med det. Var alltid pigg och energifylld så att du kan attackera vikterna hårt och vara hungrig. Du får inte bli bekväm. Nu går vi över till den mer komplexa biten när du kommer till bli inte bekväm. Bli inte bekväm i huvudet. Bara för att sättet som du har byggt muskler de senaste 3 åren varit i att följa en loggbok och anteckna dina lyft och se till så att de går upp, så betyder inte det att du kan bara vila på den träningsmetoden och tro att det här kommer ta dig till nästa nivå. Du måste kunna utveckla din strategi för att bygga mer muskler. Och om du har tränat i 5, 6, 7, 8 år så kan det hända att dina vikter inte kommer bli så mycket tyngre. Innebär det då att du ska sluta utvecklas? Fuck nej! Hitta nya vägar, hitta nya lösningar. Det funkar inte så att du kan gå in och göra exakt samma saker som du gjorde för 2 år sedan och tro att det ska fortsätta utvecklas i samma tempo. Du måste bli smartare också. Om ditt mindset är detsamma nu som det var för 2 år sedan, så har du någonstans på vägen inte riktigt fortsatt att utvecklas. Jag säger inte detta för att kasta skit på någon eller vara negativ. Det jag säger är att det finns potential för utveckling genom att lyssna på olika människor och försöka snappa upp vad de säger och sen implementera det i din träning sakta men säkert.
och att inte bara låsa fast dig till att det enda som funkar det är Jay Cutlers stil. Eller det enda som har funkat för mig. Fucking bullshit rakt igenom. Allt det där är bullshit. Du måste hela tiden utveckla ditt mindset, din mentality och hur du approachar gymmet. Min träningsstil har förändrats nästan varje dag, lite grann, över de senaste 8 åren. För det är hela tiden hitta små saker som jag kan tweaka och ändra och förbättra. Det är en konstant process av att utveckla hur du approachar vikterna. Självklart ska du inte bara flippa någonting rakt upp och ner och göra någonting helt annat. Men hitta, vad är den svagaste länken du gör just nu? Vart är problemet? Kan du tweaka någonting litet för att fortsätta att utvecklas? Man kan säga det väldigt simpelt. Varje repetition jag gör är värd mycket, mycket mer än varje repetition som en nybörjare gör. För att jag har jobbat varje träningspass på att optimera min rep och hittat små saker som jag har tweakat. Jag har en helt annan mind-muscle connection än vad en nybörjare har. Och en helt annat sätt att utföra och lyfta vikten än vad en nybörjare har. Och om du gör exakt samma saker eller du har exakt samma träningsfilosofi som du hade för 2 år sedan, så kommer varje repetition du gör behålla samma värde. Istället för att se till så att varje repetition du gör ökar i värde över tiden. Och istället för att få en kurva som plateauar snabbt, så får du en mer stabil linjär kurva. Med det sagt så hoppas jag att du gillade videon. Jag hoppas att du kan ta åt dig dessa tipsen även fast det förmodligen sved lite grann vissa av dem. Och så önskar jag att du hämtar så jävla fucking mycket gains som möjligt, okej? Okay? Gör dig själv stolt, gå till gymmet och träna hårt och bli ett fucking freak. Prenumerera på kanalen.